morgon! Idag är det torsdag och det är så fint väder. Strålande sol. Jag ska gå iväg till Sassy Lashes och äntligen ska jag fixa mina fransar igen. Oj vad skönt det ska bli. Men jag brukar alltid babbla sönder allting, så att, jag ska inte göra det nu, så att vi drar. Alltså nu syns det inte så tydligt, men det är, alltså det är strålande sol, men det snöar jättemycket. Men gud, det syns inte. Det är ju, alltså jag har typ aldrig sett det här. Att det liksom är strålande sol och jättemycket snö samtidigt. Jag vet inte fan om det någonsin har hänt i Uppsalas historia. Fint där i alla fall, men det är lite jobbigt att gå i. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw you. Alltså, aj, vad kallt det är ute. Alltså det är verkligen ont i kroppen. Framförallt ansiktet och mina ben. Alltså jag har så tunna byxor som är superduper tunga. Aj! Verkligen aj. Nu håller jag på att förbereda. Jag borde äta middag, men jag vet inte fan. Middag? Nej, lunch. Filippa kommer typ när som helst. Vi ska fixa hennes naglar. Så jag tänker att jag kör en lite så här before and after. Hej! Men förlåt, hälsade inte jag på dig. Vi kör en liten before and after på den. Efter att jag är klar här. Men åh, alltså det är så ont i min kropp. Hej, hjärtis. Aj. Aj, vad är det som händer? Jag borde inte göra det här med en hand. Okej, så vi klipper över till naglar. You stuff away before you make up your mind that I'm nowhere to find. I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I saw. Så, då är jag klar. Oh my god, det tog, hon var här i 5 timmar. Alltså det tar alltid så lång tid med hennes naglar. Men det är så roligt för att hon vill alltid ha det. Alltså det extra. Vilket är skönt för jag har inte så många sådana kunder. Men nu ska jag städa upp här. Så här är liksom the aftermath av när vi har hållit på. Det är liksom, det är grejer överallt. Lite bubbel kvar. Så att nu ska jag städa undan det här så det är redo inför imorgon när mamma och Kim kommer hit. Och sen efter det, jag måste verkligen till gymmet idag. Jag har inte tränat min axel en enda dag den här veckan och det känns verkligen. Alltså när jag låg hos min frans tjej, alltså jag höll på att börja grina för det gjorde så ont i min icke-opererade axel. Så att jag måste verkligen, jag måste dit, alltså det här går inte, jag måste dit. Så jag ska snabbt plocka undan det här. Dra iväg till gymmet och sen komma hem och laga mat. Åh herregud. Men jag glömde att filma efter bilden på hennes naglar. De blir ju helt amazing. Så jag slänger in lite bilder här. Så ni kan se. Så att så blev de och jag är så sugen på att göra om mina egna naglar nu och alltså bara maxa dem totalt. Det var länge sedan jag gjorde det så att åh, det kommer bli nästa gång, jag lovar er. Jag är färdiggymmad, jag har städat nagelbordet. Jag har inte lagat mat utan jag tog gårdagens mat för jag är så jävla trött.
Jag måste verkligen duscha och tvätta håret. Imorgon ska jag och Frida ta vår lilla poddbild. Så jag vill verkligen se fräsch ut, som man säger. Vilket långt intro. Ja, förlåt. Jag visste inte att jag skulle sluta. Idag är en stor dag. Idag har vi likadana kläder. Det var helt oplanerat. Vi bara, ja, så vi har bara Hanna här. Alltså exakt likadant. Men jag hoops och allting. Hur gick det till henne? Samma färg på strumporna allt. Ja. Nej, men idag publicerade vi vårt första poddavsnitt. Alltså det är så sjukt. Mm. Det är så sjukt. Ni ska få se. Förmodligen har ni redan lyssnat på det här, hoppas jag. Här har vi den. What? Oh my god. Alltså, jag är så nöjd. Mm. Det här är vår podd, nu har vi bara ett avsnitt. Vi ska spela in nästa på måndag. Hur känns det? Alltså jag känner, det är du som har gjort det. Du som suttit här med stressen och, ja, och klippt. Försök lista ut hur fan man gör. Men det har gått ganska bra. Jag känner, alltså det, ja, det känns väldigt... Det är nog när vi får feedback från våra vänner. Mm, då man kommer vara så här, eller när man verkligen lägger ut, du lägger ut på Snapchat nu. Uh-huh. Men när vi liksom typ lägger ut på så här Instagram, Facebook, alltså då när man bara, nu kommer man se, och det är så här, de som likar, då tänker man så här, kommer de, ja, kommer lyssna? De lyssna? Och så här, om någon typ skriver och... Alltså vi tror att vi kommer bli så kända. Ja, men jag tror inte. Alltså, vi bara väntar på pengarna. Ja. Så. Jag har hört att man tjänar inte så bra på podden. Nej, men vi kan ha Patreon eller vad det heter. Ja, så kan folk skicka in. Mm. Så vi kan ha specialavsnitt. På Patreon. Ja, absolut. Explicit content. Mm. 500 kronor för att lyssna. Mm. Det är ändå rimligt. Det är bara en kul grej. Det är faktiskt bara en kul grej, än så länge. Det kanske blir jättetråkigt. Ja, säkert. Om vi inte får några pengar. Jag skojar. Nej, jag tror inte vi får få något. Nej, jag tror inte heller. Men det var det, bara det jag ville säga. Att starta den här vloggen lite positivt. Har jag svettat nu? Ja. Nej, vad pinsamt. Åh, oh, nej, nej, nej. Alltså, ja, den här tröjan är verkligen sämst. Ja. Det är så tydligt. Jag hade ju svett i hela mig också när jag kom in. Mm. Gud, jag ser bara kolla på mig själv. Jag ser inte så bra jag ser. Jättefint. Det var bara det jag ville säga. Vi får höra sen. Jag kommer få adrenalin när jag går upp. God morgon! Inte god morgon kanske. Jag vaknade för ungefär en timme sedan och jag har hunnit sminka mig väldigt lite. Nu när jag sminkar mig så är det verkligen bara så här. Lite puder, lite ögonbryn, lite highlight och oj, min röst. Och läppar. Idag är det alla hjärtans dag. Och alltså jag älskar ju alla hjärtans dag. Det har jag gjort sedan barnsben. Det har varit min liksom favorit, alltså dag så. Förutom alltså jul och min födelsedag. Men hur som helst, idag är alla hjärtans dag. Och idag är året den enda gången jag inte har något planerat. Att jag inte har någon form av dejt att gå på. Det känns jättekonstigt verkligen. Men någon gång måste jag göra den första för det också, eller hur? Precis som på nyårsafton. Det kommer vi ihåg. Jag har i alla fall fett gullig outfit på mig. Jag har min Ariana tröja på mig. Jag har en kjol från New Yorker. Och ett par strumpor från Shein. Och så... Jag ska åka iväg till en kyrkogård för att hälsa på Marie, min poleinstruktör då, som ligger där, Minneslunden. Så jag har ju aldrig varit där
till hennes minneslund. Men jag känner att nu är det dags. Så jag har plockat ner ett litet gravljus och sen ska jag och mamma stanna vid typ Ica Maxi och köpa någon liten ros eller någonting. Så börjar dagen lite sorgligt, men jag ska försöka göra det här till en superbra alla hjärtans dag trots att jag är helt fucking ensam. Då var jag hemma igen och jag lämnade över den här lilla vagnen till Skyler, så det såg så bra ut. Han passade perfekt på den. Och nu, jag fick ett blombud till. Eller till, jag fick det igen. Där, rosa tulpaner tror jag det. Och jag måste lägga ner det i en vas, men den är jävligt tjock. Jag vet inte om jag har en så tjock vas. Så jag får nog leta lite efter en sån. Sen var jag även in på Ica Maxi för att köpa blomma till Marie. Och då hittade jag också en jättefin mapp. Rosa och guld. Alltså det är mitt tema här hemma. Jag var in på Dollarstore och köpte värmeljus. Jag köpte även ett matchande block som jag ska ha och anteckna till podden, alltså när vi ska podda. Svinbra. Och så köpte jag en Monster också, jag skulle dricka den. Alltså jag skulle dricka den idag, men det blev inte att jag hann göra det, för jag övningskörde in till stan. Nu är då planen att fixa blommorna, sen packa ihop nagelbordet och sen ska jag möblera om igen. Jag vet, jag gjorde det denna veckan. Men jag är inte nöjd med den här konstruktionen så att säga. Så jag ska ändra om totalt. Jag ska till och med flytta köksbordet. Så att det här kommer bli super superbra. För jag fick min tv-möbel. Den har varit i hemma hos mamma och pappa. Så nu har jag fått tillbaka den. Så jag kan göra om. Och jag är så taggad. Hej gumman. Ja. Glada lejtos då, min älskade. Men okej, så jag ska börja med att hitta en vas. Men så här blev det med blommorna. Det blev väldigt trångt. Men det blev bra. Superfint. Och det var så jättegulliga vita. Och lite andra blommor i också. Så sött. Perfekt så här Valentine's bukett, jättegulligt. Men okej, så här ser det då ut före. Ja, före. Och planen nu är ju att jag ska sätta alla de här möblerna längs med här. Vilket betyder att jag kommer behöva ändra ganska mycket. Och de här ska också dit. Alltså fattar ni? Det här kommer bli, alla möbler ska upp mot väggen, sängen ska ut här och rutsch. Jag har haft så en gång tidigare nämligen och det har varit riktigt bra. Så nu kör vi en gång till. Jag vet inte riktigt om jag kommer inte filma hela processen, men lite grann. Okej, vi kör. Alltså jag glömde helt bort att jag skulle filma. Jag tänkte jag skulle filma när jag möblerade om lite grann. Inte allt, men ändå lite grann. Men alltså det gick så fort och jag bara pjum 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 pjum. Lyckas flytta alla möbler och jag har på riktigt flyttat alla möbler i hela min fucking lägenhet. Alltså det är så, jag har lite ont i ryggen nu. Men ni ska få se, jag är
Ganska nöjd, det är lite, nu ska vi se. Börja med att här ute är det lite trängre nu eftersom det kom en högre byrå här. Den var ju mycket lägre innan och då känns det lite mer öppet, you know what I'm saying. Men så här fick det bli och det känns ganska bra att skrivaren och lite så här, sådana skrivbordsgrejer är med den här lådan. För det här är skrivbordsgrejer, de har ju varit i två separata rum nu. Men ja, nu ska vi se. Jag ska ordna lite igen här för det har varit lite fel. Så, så att så blev det. Och sen, sängen är typ det första man ser här. Higgman! Jag har flyttat stången tillbaka till mitten av rummet. Och det ska, den här ska precis få liksom plats att åka ner här nu. Men här, jag hade så här när jag flyttade hit. Då stod bordet här ganska länge faktiskt. Alltså jag tror jag hade så här även sommaren 2019. Det var inte så länge sedan. Gud, det var inte alls länge sedan. Snälla någon. Det är typ 1,5 år sedan. Skitsamma, jag hade så då i alla fall. Men jag har satt upp lite mer tavlor. Jag har satt upp min lilla love sign som var ovanför min säng förut. Den här jäveln har jag satt upp. Jag har precis satt upp den så att det ska vara tidningar och sånt, sånt trevligt här i. Där jag fick upp blommorna. Det är lite rörigt här just nu. Jag vet inte, jag tycker inte om det. Här har jag inte tänt upp, se. Jag älskar ju mysbelysning. Alltså det bästa som finns. Så. Da-da. Vad tycker du? Okej. Okay. Men ja, så här ser det ut nu igen. Det var ju typ så här. Men att det var liksom... jag kan inte prata. Möblerna var lite på olika ställen var de. Men det här känns jävligt bra. Det enda som inte känns bra är tvn. För det blockar ju hela Lunas... I och för sig, hon får ju lite mörkt och privacy där inne. Men det... Ja, jag vet inte. Sen vill säga, jag kan sitta i sängen och titta på tv. Den är ganska långt bort. Men jag har ju haft så här förut och då hade jag en ännu mindre tv på den tiden. Så, ja, men sen när jag lägger mig ner, då jag kommer hon i vägen. Men då kommer jag ju typ, alltså, nederdelen av tvn kommer ju försvinna. Men annars så känns det liksom... Det känns ganska bra. Ändå. Jag tycker det känns skönt att det är mycket space här. För jag tycker inte om när det liksom är trångt just där. Vid stången och nagelbordet. Och, för det var ändå så skönt nu. För nu behöver inte jag flytta på... vad fan heter det där? Köksbordet. Eftersom det stod mot där. Så nu behöver jag inte flytta på det varenda jäkla gång jag ska ner med nagelbordet. Så blev det. Och... ja, det känns ganska skönt ändå. Faktiskt. Men alltså nu är klockan 8:50. Det blev jättesent. Jag har fortfarande en måltid kvar från HelloFresh att laga. Jag hinner typ inte göra det nu. För jag vill verkligen, jag vill bada. Jag vill hoppa i badkaret och kolla på en film. Kan du... Ner. Och kolla på en film. Jag vill kolla på The Hot Chick. Så att... Ja, jag vet inte. Jag vet inte hur jag ska göra faktiskt. Och oh my god, jag hade sönder min nagel. Det första som hände, alltså, jag gjorde de här igår och den bara snäppte av. Det är nackdelen med att ha speciella naglar. Topparna kan gå av så lätt. Det är tydligen gosdags nu. Ska vi gosa nu? Vill du? Vill ha mat? Oj. Ja, du ska faktiskt få mat om 5 minuter, älskar du. Jo. Men ja, då ska väl jag... Jag kan inte bestämma mig om jag ska laga mat eller om jag ska hoppa i badkaret. För jag kommer bli jättetrött efter badet. Det blir man ju typ alltid. Eller om jag ska bada imorgon. Spara filmen till imorgon. Men jag är inte sugen på att laga mat heller. Oh,
någon kan hjälpa mig. Ska behöva göra en poll på Instagram. Ska jag laga mat eller bada? Jo, jag får lösa det helt enkelt. Jag ska inte prata ihjäl er. Gud, jag måste klippa video också. Shit. Okej, jag ska försöka lösa mina problem lugnt och sansat själv här nu. Så vi antingen hörs vi imorgon eller så hörs vi lite senare idag. Det blev baljan i alla fall. Så nu ska jag ta mig ett bad. Jag har tänt lite ljus och jag har the hot chick igång. Jag har hällt upp ett glas rosé. Så nu kör vi. Hallå, ny dag, nya tag. Idag är det tisdag och jag har typ inte gjort ett skit idag faktiskt. Jag sitter och klipper en vlogg. Jag ligger efter jättemycket nu. Jag har haft så mycket annat för mig. Men idag är det då den 16. Idag fyller Skyler 10 månader. Så vi ska äta lite grann på Pinchos. Och ja, jag inväntar bara på att vi ska dra iväg dit. Jag har min lilla faster tröja på mig. Så. Alltså det kom ett Budbee-bud precis nyss och ringde på. Han var typ den gulligaste någonsin. Han bara, jag gillar din tröja. Jag bara, åh tack, jag älskar den. Han bara, jag tycker att om man vågar vara annorlunda, då ska man vara det. Och jag bara, ja, det håller jag med om. Men jag tänkte öppna mitt paket. Som är, det är egentligen jättetråkigt för typ er. Men det är mikrofoner till podden. Vi har ju släppt ett avsnitt, men vi har spelat in ett till. Så vi har spelat in totalt två. Och jag har lite grejer på skärmen. Så. Jag är ju verkligen såhär, ska man göra någonting, då ska man göra det ordentligt. Så jag beställde mikrofoner till oss. Ja, kanske inte ska vända mig nu. Så att ljudet kan vara ordentligt. För jag klarar inte av riktigt att det är så dåligt ljud. Oj, oj, oj. Alltså gud vad saftigt. Så jag ska plocka upp ordentligt också. Oh my god. Gud vad trevligt. Så. Shit, det här kommer bli så fucking bra. En liten vante. Åh, så hela kittet här då. Åh, det här ska bli så kul att bygga ihop. Här är då själva mikrofonen. Jag vet inte om det är den här som ska sitta över. Så, ska den ju självklart vara. Kan jag gå och intervjua folk på stan? Vad tycker du om pandemin? Va? Vad ska jag sätta den här i? Den, såklart. Ja, det är precis som en sån här jag har på mitt nagelbordet. Som jag sätter fast lampan i. Gud vad satsigt! Nej men alltså, hur snyggt är inte det här? Oj, oj, oj. Jag får återkomma till det här när jag kommer hem från Pinchos, känner jag. Pinchos? Pinchos. Ja, titta här. Caribbean fish taco. Mm. Det är din dag idag. Men gud, du hotas med kniven. Precis som faster har lärt dig. Ja. Alltså det var verkligen en chill dag. Jag har bara legat i sängen. Jag kollar på Lundellhuset här. Och Big Brother där. Jag har lite oboj, mackor. Och jag tänkte faktiskt ligga här tills jag ska iväg och hämta paket. Och gå till gymmet. Så chill dag. Yes, thank you. Men hörni, nu har inte jag vloggat på jättemånga dagar igen. Jag hade ett jäkla flow där i början på januari, februari. Men nu, allt har tappats. Allt har tappats. Jag har typ inte gjort så mycket. Det är väl kanske därför jag inte har vloggat särskilt mycket också. Idag har jag faktiskt bara sovit och kastat alla mina sopor. Ja, det var så mycket sopor. Jag förstår inte hur en människa kan slänga så mycket sopor. Alltså, det är så jävla mycket. Men det kanske är också för att jag beställer hem mycket grejer nu.
mer än vad jag gjorde förut. Så att det blir mer kartonger och så. Men i alla fall, nu ska jag återigen gå och hämta ett paket. Och det här är så efterlängtat. Ni ska få se vad det är alldeles strax. Nu ska jag ut och gå i den icke-snöiga vädret. Alltså, nästan all snö har ju smält bort. Så jävla skönt. Jag vet att det kommer komma tillbaka, det vet jag. Men låt mig njuta lite grann. Snälla någon. Kolla, så skönt. Knappt nog snö, bara lite grann så här vid kanten. Det är 4 plusgrader. Oh my god, så skönt. Oh my god, jag är så taggad på att visa den här. Alltså så skön man kunde bära den. Jag tror jag var tvungen att släpa liksom med krama runt paketet och gå med det hem. Ja, alltså jag har gummistövlar, det är så blött ute. Don't judge. Okej, nu ska jag öppna mitt lilla paket. Hej gumman. Det här är då alltså en dammsugare. Jag har redan en dammsugare, den är perfekt, jag älskar min dammsugare, den är helt underbar. Men jag skulle behöva en som jag... Den jag har är ju så stor som man liksom konkar fram och liksom ska bygga ihop och grejer. Och det funkar liksom inte riktigt. Alltså nu, jag har ju problem med båda mina axlar nu. Och så fort jag har gjort naglar på någon så ska jag dammsuga. Eftersom det blir ganska dammigt. Och jag pallar här bara helt enkelt. Min kropp pallar inte att... Gud vad varmt det är. Att konka fram den där. Så jag har en som jag kan lätt ta fram bara. En som egentligen kan stå framme hela tiden. Och... oh my god. Jag såg den här hos... hon som jag gjorde läpparna hos. Och var så här, oh my god, jag behöver den där. Och... sagt och gjort. Alltså gud, jag är jättetörstig, det var så varmt. Du hittar in direkt här nu. Okej. Alltså det här är en... Är det här laddstationen kanske? Ja men ni fattar väl själva att den är låg. Jaha, då var det ännu mer sopor att kasta då. Alltså jag och Frida spelade in våra 3:e poddavsnitt igår. Men... det var jävligt mycket komplikationer med mikrofonerna. Så vi måste spela in hela avsnittet igen. Och då typ prata om annat. För vi kan ju inte prata om exakt samma sak. För då blir det inte liksom genuina reaktioner och bla bla bla. Så jag är så stressad. Det är tisdag idag. Och vi ska typ spela in det på torsdag. Och det ska upp på fredag. Alltså jag blir så stressad av sånt här när det inte funkar. Jag kan du sluta äta på min kartong? Men det är ju alltså en handhållen. Här sitter jag och bara inte säger någonting. Det är en handhållen dammsugare. Superliten, jättebra för mig som bor lite netta. Plus en sån här som man kan dammsuga. Och det är det här jag är ute efter. Jag bara kan ta den här och dammsuga på mitt nagelbord. Så är jag klar. Den här är mycket lättare att ta fram än hela den här stora med sladd och grejer och slang och allt. Och då kan jag använda den här till resten av lägenheten. Alltså så snygg! Det är alltså Electrolux. Jag tror man kan söka bara på Electrolux rosa dammsugare så kommer den upp. Den finns att köpa på Netonnet. Jag köpte den på Vitvaruexperten. Den finns säkert på Elgiganten. Massa ställen. Men okej. Jag ska ta och bygga ihop den här så återkommer jag sen. Ska ni få kolla lite närmare på den. Men Luna! Nu. Så, då var den ihopbyggd. Alltså, hur fin är inte den här? Så nu håller den på att laddas. Och jag tänkte att den får stå här för att det är bra med elkablarna och så. Så att, ja.
gud, den är så fin. Jag får återkomma sen hur den fungerade och sådär. För att jag vet ju inte riktigt hur bra sug och så det är i den. Men oj, oj, oj. Jag är så taggad på att använda den här. Ni anar inte. Så ja, nu inväntar jag en leverans från Rapunzel. Jag har aldrig beställt någonsin från Rapunzel. Det är en... Jag är så missnöjd med mitt hår. Och det är ju så... Jag vill inte slita på det mer som jag har gjort tidigare i mina liv. Jag har ju verkligen... plattat sönder det. Och nu försöker jag att liksom tvätta det typ max en gång i veckan. Alltså absolut inte mer. Och så jag har ju beställt en sån här löstofs som jag ska sätta i håret. Jag har funderat på det så länge och inte vetat vart jag ska vända mig. Så jag drog en googling bara och sen så hittade jag på Rapunzel och då blev det så. Men ja, det är väl, jag ska inte göra så jättemycket idag. Jag ska väl mest invänta mitt hår då. Jag ska väl laga någon mat och sen typ bara kolla på Big Brother. God eftermiddag på er! Idag var en fin dag. Egentligen inte, men nästan all snö är borta. Det hade varit så jävla fint om det sprack upp lite grann och solen tittar fram. Det är verkligen otroligt lite snö kvar, alltså mindre än vad jag visade igår. Idag ska jag... Gud, nu har jag jättemycket att göra. Jag tog en lång sovmorgon. Startade en tvättmaskin nyss och ska iväg på stan. Jag har alltså en hel del att göra. Jag ska till Clas Ohlson och hämta upp en grej jag har beställt. Jag ska till New Yorker. Köpa en magväska till Enya. Så ska jag posta den på en gång, tänker jag. Jag måste handla. Alltså såhär veckohandla typ. Och det är inte jättemycket som ska handlas, men... Och det vill jag göra på Citygross. Och det är mycket på olika ställen om jag säger så. Alltså jag vill ju ta med min Dramaten, men jag vill inte ha den nere på stan. Men jag vill ha den när jag åker till Citygross. Jag ska handla cola och kattmat och det blir så svinkungt för mig att bära. Så jag tänker, ja men då kan jag ta den. Eller ska jag bara ta den? Bara skitsamma om jag skäms. Jag borde inte, jag ska inte skämmas. Åh, vad dumt. Alltså jag är redan varm. Och jag har inte skrivit på mig än. Sådär. Jaha, nu vart jag hungrig också. Fan. Men okej, då drar vi till... ner på stan först. Till New Yorker och Clas Ohlson. Det är ändå på samma ställe. Så att... Vi drar. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now? Till the morning light. Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Gud, vilken lång tid det blev ner på stan. Jag åkte ju upp till Citygrossen också för att handla. Så det bara blev lite bussbyten och lite krångel så. Men jag tänkte i alla fall visa lite grann vad jag har köpt. Som vanligt. Börja med det tråkigaste. Typ. Alltså behöver jag typ inte ens visa. Det är massa kattmat till och med. Ja, det är din. Det är din mat. Rostbröd, 4 stycken sådana flaskor med ättika. Älskar. Ja, du vill ner här, jag vet. 2 stycken mjölk. Och 20 stycken cola zero burkar. Det var liksom det jag handlade på Citygross. Sen var jag ju också på, jag hämtade upp en grej på Clas Ohlson.
Och det, mina vänner, är en... Jag har ju tänkt att jag vill köpa en sån selfie stick. Som man kan ställa sig en tripod till telefonen med fjärrkontroll. Så att jag kan ta liksom bilder själv. Så den är då från Clas Ohlson. Jag tror den kostar typ 199 kronor. Jättebra. Får se om den funkar. Sen var jag då på Clas Ohlson. Nej, det var jag just. På New Yorker. Jag skulle köpa en magväska till Emma. Så jag köpte en likadan till mig själv. För den var fett fin. Det här är min första magväska sen jag var typ... Nej men Luna. När var det här coolt? På 90-talet. Väldigt tidigt 2000-tal. Eller det var inte ens coolt. Man var tunt om man hade en magväska. Då var man tuntig. Om man hade liksom här. Och hade sina liksom grejer i. Man hade ingen telefon eller något sånt. Utan man hade väl någon liten 20-lapp och någon 10. Och några 50-öringar hade man definitivt köpa tuggummi för. Men man var ju en riktig jävla... Alltså grov tönt om man hade magväska. Och nu helt plötsligt för liksom de senaste typ 2 åren så är det ascoolt. Det är coolaste som finns. Men man ska tydligen ha den så här. Och jag kommer aldrig i mitt liv sätta en magväska så här. Jag kan inte ens hålla den så. Åh, det är så fult! I min mening. Om ni har det och tycker att det är snyggt, you go. Kör hårt. Jag tycker bara att det är... Nej, det är en magväska. Midja. Nej. Jag köpte också en helt vanlig vit BH. För alla mina vita BH är liksom... Alltså, let's face it. De är så äckliga. De är typ gula nu för att jag har haft dem så länge. Så det blev en helt vanlig vit med lite spets. Sådär, sexy time. Och den hade kostat... 119, nu kostade 69. Ja just det, den här fina magväskan kostade 149. Det var fett billig. 149 kronor. Och jag kanske ska gå in i detalj på den. Det är inte så mycket detaljer. Det är ett fack. Så. Och sen också på New Yorker. Jag har ju de här mjukisbyxorna. Kommer du ihåg när jag köpte dem? Och nu finns det en fucking hoodie till. En sån här magtröja-ish. Som matchar de här byxorna. Alltså, hur fint. Och den kostade 169. Åh, herregud. Och en matchande. Nej men skojar ni med mig. Alltså. Det är ett glasögonfodral. Nej men alltså, såna här är ju perfekta på sommaren att ha i väskan. För jag hatar när jag lägger ner... solglasögon i väskan utan någon skydd. Oh, nej, nej, nej. Och denna kostade 49 kronor. Jag köpte även en mask. Alltså ett munskydd. Men där är det. Nu måste jag tvätta den här. Så. Lite paljetter och trevligheter. Den är lite typ så här beige rosa ungefär. Och den kostade 69. Och så köpte jag 2 grejer till på New Yorker. Och den ena var ett linne. En blå. Den är pastellblå. Det syns inte. Nu! Alltså baby pastell. Jag äger inget sånt här. Så det blir jättekul att ha lite andra färger. 39 kronor. Och sen, gud, en jättefin klänning. Alltså det här är en medium. Så jag antar att den är ganska stretchig. Men jag tog en medium just in case. You never know. Men den är då alltså beige. Jag valde den här beige. Och det fanns en svart också. Men jag var såhär, jag har svarta grejer. Hallå, så. Ganska lång. Fast ändå kort. Långärmat. Jävligt mjuk. Superskön. Och den kostade 189 kronor. Så det var det jag köpte på stan. Jag köpte lite så här smått och gott grejer till Enya också.
på normal. Men de slängde jag ner i paketet, så jag skickade iväg paketet på en gång. Så att hon har den när hon kommer hem sen från sjukhuset. Åh gud, stackars unge. Hon har fått diabetes. Så det var därför hon skulle ha magväska. För att ha liksom insulin och allt sånt där som man behöver. Så då kommer den förhoppningsvis fram då tills dess att de kommer hem från sjukhuset. Men jag fick två paket nu också. Och det här ska bli riktigt kul. Det ena är nagelgrejer och den andra är lite kristaller. Och jag tänker öppna nagelgrejerna först, för jag antar att det är det ni vill se. Det här är från Bagges naglar. Då kan man ju tänka sig, har Anders Bagge startat nagelbusiness? Nej, jag tror inte det. Det hade varit kul. Det var Nina som har packat den här orden. Tack Nina. Och det är egentligen bara så tråkiga grejer. Det är extra långa. Jag kan inte prata. Extra långa mallar. Herregud. Stilettmallar. Går ju också självklart att använda till andra former, men jag... Oj, vad rolig den var. Det här är 500 stycken. Svinbra. Nästa gång jag gör mina naglar så kommer jag göra... Jag tror jag ska göra en video på det, för då kommer jag göra dem extra, extra långa. Så att det kommer liksom bli en hel video om när jag lever med extremt långa naglar. Det ska bli så kul. Jag köpte en matt, alltså gud vad de har härmat Lily Nails här med designen. Lily Nails har ju exakt den här designen har ju de. Men det är från Jet Set Beauty och det var den här också. Och det här är en sån här matt, alltså det är ett topplack som blir matt. Superspännande. Och sen också nya swatch stickor, för det hade ju jag missat att beställa sist, så att jag kunde inte swatcha mina nya färger, men nu kan jag göra det. Perfekt. Så det var det från vänta, va? Det står Baggis naglar här. Här står det Severinas Beauty. Severinasbeauty.se. Jag antar att Baggis naglar och Severinas Beauty samarbetar. I don't know. Okej, det är typ samma sak. Skitsamma, jag kan länka ner i beskrivningen. Och ja, och sen det som jag tycker var lite roligare då. Det här är ju nya kristaller. Och det här är från en hemsida som heter Ola Moon. Jättefin hemsida för det första. Och de har så mycket roliga grejer. Oh, det var lite så här ett kort vad det är för vilka intentioner man har och vad man då behöver för kristaller. Så svinbra. Kan du screenshota där om du behöver. Okej. Vad kul. Så kom ihåg vad allting hette också. Det var ingen följesedel. Det här är då en liten platta. Och vad heter det? Jag ska kolla vad den heter. Nej vänta, jag ska ta fram den här så det blir korrekt. Så att ni vet vad det är för någonting. Det här är i alla fall en sten som du kan lägga dina kristaller på om ni vill ladda dem. Så behöver man inte liksom vänta på fullmåne. Det är fullmåne nu på lördag. Så då ska jag samla ihop mina kristaller, lägga dem i vatten och sen får jag typ lägga dem ute. För jag får inte hit månljuset, så att jag får se hur jag löser det. Agatskiva, rosa heter den. Så, jag ska läsa om den också så ska ni få höra. Det här är då alltså en stor, size stor. Och den kostar 110 kronor. Egenskaper för den här är balans och lugn. Det kan jag behöva. Ska vi se. Så här står det om den. Om ni inte tycker om att lyssna på kristaller och sånt, så skippa till den här. Om den här då.
Ditt hem ska vara en plats där du kan ladda batterierna och slappna av. Och det är precis vad agatskivan ska du ju självklart stå. Sägs kunna hjälpa dig med. Våra magiska agatskivor är det perfekta inredningsdetaljen för sovrummet, vardagsrummet, hallen eller varför inte ha en i varje rum. Hur man använder den? Lägg agatskivan på en passande plats i ditt hem och låt den sprida good vibes där du behöver det mest. De snygga agatskivorna fungerar också som laddningsplattor om du behöver ladda dina kristaller och inte har tid att vänta på fullmånen. Lägg kristallerna du vill ladda på agatskivan och lämna dem över natten. Nästa dag kommer dina kristaller vara fulladdade med massa härlig energi. Så det är vad den gör. Sjukt snygg by the way. Jag köpte även en sån här feel good card deck. Jag har börjat med kort, eller börjat, jag har hållit på med några månader nu. Med sån här änglakort. Och jag drar alltid ett änglakort varje söndag. För mig så här veckans kort så. Och sen har jag även börjat med en annan, den som jag köpte när jag visade senast vilka nya kristaller jag hade köpt. Den kortleken har jag också börjat använda ganska flitigt. Så det är så intressant och oftast så alltså stämmer slash hjälper det väldigt mycket. Jag är inget proffs på det här överhuvudtaget. Inte än i alla fall. Men det här är då en feel good card deck och det står så här. Eller jag kan läsa på den här istället för att det lät så finare. Alltså jag är så, jag har massa så här Max hamburgare i halsen. Jag måste dricka lite. Nu känner jag att jag har jättemycket energi så jag borde egentligen bara skippa iväg till gymmet. Skippa iväg va? Jag borde egentligen dra iväg till gymmet redan nu men det är typ rusningstid nu så att jag måste vänta ett tag. Hur som helst, den här feel good card deck står så här. Vår feel good card deck är ett perfekt verktyg att använda i din vardag för att få guidning från universum och lära känna dig själv bättre. Korten innehåller 49 unika kort och är perfekt att använda i din morgonrutin för att få viktiga påminnelser om vad du behöver i ditt liv just nu. Let your feel good journey begin. Den kostar 299 kronor, denna kortdecken. Så, och sen sista grejen nu då. Jag fick en liten påse. Det står soul candy på den. Det här är då som mina nya kristaller. Förutom den där skivan då. Oj, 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 oj. Stopp och blink. Jag beställde en rå kristall. Och det är en rose quartz. Det här är då min tredje rose quartz som jag har. Men jag har inte haft någon rå sådan. Jag har bara såna tumlade stenar som är så mjuka nu som man bara oh mysigt. Det här kommer nog bli absolut alltså favoriten. Sen är det två stycken till. En superduper liten och en grön. Den här tror jag är en sån här agat precis som den här lilla skivan som jag köpte. Men att det är en sten liksom. Jag ska kolla. Den här är liksom perfekt size att ha i BH:n typ om man vill ha det med sig. Precis, rosa agat. Och nej. Och så har vi om den typ lugn och sånt. Den här kostar 30 kronor. Lilla. Och alla ser liksom helt olika ut. Varenda sten är ju unik. Det står happy boost, positivitet och balans. Och står om den står det. Den rosa agaten är ett riktigt litet lyckopiller. Den sägs kunna hjälpa oss balansera mind, body and spirit samtidigt som den boostar vårt humör. Den rosa agaten sägs också kunna hjälpa oss att göra ett skifte i vårt mind om vi lätt hamnar i det negativa tankemönster. Den finns också i lila tydligen. Och sen då sista, den här gröna. Då ska vi se vad den hette. Grön aventurin. Gud vilket svårt ord. Oh my god, min kamera slutar funka. Jag vet inte vart jag var. Men jag pratade om den här gröna stenen. Egenskaper är framgång, motivation, kreativitet. Så om den så står det, den gröna aventurin sägs kunna ge oss tur och hjälpa oss nå våra drömmar. Den står för kreativitet, motivation och kan hjälpa oss få nya idéer. Det är den perfekta kristallen för dig som är egenföretagare eller jobbar för att nå ett mål. Så ja, det var de jag köpte på Ola Moon. Jag länkar till dem också i min beskrivning. Men oh my god, nu har jag pratat sjukt länge. Och känner väl kanske att det är dags att avsluta den här vloggen här. Så
Vi säger tack för mig. Tumme upp om ni tyckte att den här vloggen var bra. Och ja, ni får ha det jättebra, så hörs vi i min nästa video.